Hello! Va? Hello! Hello! Tablå. Ja. Vad ska jag idag? Ja, jag vet inte faktiskt. Du ska åka och toppa. Ja. Till mig för egen kläder. Eller vi vet om vi ska göra det. Eller vi... Ja. Vi kanske... Jo, vi kommer säkert åka dit. Men vi vet fan inte om vi köper något. Det finns fan ingen bra affärer där. Men... Vi kan försöka hitta någonting. Någonting hittar vi säkert. Det är bra. Så vi syns på vägen. Eller hur? Mm. Är det bra? Ja. Det är vackert. Nej. Själv, ja, jag höll på att redigera video i natt. Och då gick det åt helvete för att jag fick ett nytt program för jag har inte min vanliga program för den här datan som jag har hemma. Så då fick jag några gratis program och jag bara, oh, jävlar, vad asnice ju. Och sen när jag hade renderat ut videon och allt sånt där, då var det en stor jävla text mitt i skärmen. Så det var inte så jävla nice, eller hur? Man blir lite besviken. Eller hur? Man ska sitta och redigera typ att 2 timmar sen bara... Hejdå. Ja. Ja, vi ses någon gång i livet. Hejdå. Hejdå. Finka då. Mm. Nu har vi på cyklar. Ja. Hejdå. Vackert väder idag. Ja. Och då överkör den. Ja, men känner jag. Det får ju film. Det vore jävligt ballt. Titta här, cyklar. Och lätta släkten, för det går inte bra att ändra. Här då. Här. Oj. Här funkar det. Ja. Ja, jag kan bara bromsa framväxten. Frambromsen, så det är inte jävla bra. Har du sett man ska växla? Ja. Oj. Sparka på skiten. Ja. Ja, vi ses senare. Svangen. Ja. Ska vi köpa oliver som vanligt? Ja. Så bra. Jag var som en människa, så vi lägger på nu. Vad gör vi nu då, Felix? Ja, jag ska testa nya... Nya. Den här är ny för mig, jag har aldrig smakat den då. Den finns inte i Sverige. Ultra Sunrise. Det är så no sugar, no calorie, bla bla bla, zero out. Smaken då? Smaken som apelsin mer, fast gammal jävel. En rutten apelsin mer. Vad äckligt. Festis apelsin. Ja. Kom. Kan du smaka Red Bull för första gången? Ja. Det är gott. Vad smakar det? Beskriv smaken. Smakar... Fan, smakar som allt annat. Oh. Eller andra energidrycker, utom det där äckliga. Monster. Ja, det är bra. Just nu är vi i poolen här. Men det ligger människor där borta, ser AK i filmen. Ja. Det är bra. Men vi ses sen. Ja, jag skakar. Det är bra. Hej då. Ja. Nu är vi kan börja. Var det någon som ropar? Nu är vi i poolen här som förut. Vi har varit här ett tag. Vi håller på att reda ut lite draman i privatlivet här. Ja. Det är kul.
Dra med allt kul. Min frilla är sexy som vanligt. Och ja. Han har lagt upp en video, han kan gå och följa. Han står här någonstans. Video? Nej, bilder. Bilder? Massa bilder han laddade upp. Åh, skoot. Jag också laddade upp, en kan följa mig och här också. Bara två och följer varenda jävel. Man kan följa henne. Jag vet inte. Hundra fan till den som attackerar. Är det bra? Men nu tänkte vi köpa glass. Nej. Eller det var fan glass i folk. Det finns en grin där bort också. Du ser inte det, men skickar jag. Det är inga folk här. Bara som ligger borta. Ligger folk borta? De är inte hem. Men då är det ingen här. Nej. Det är bra. Vi kan lägga solstolarna. Vi kan gå bort till solstolen. Tror inte jag. Jag vet, jag sa ju det. Inte kameravinkeln. Här är poolen, som ni redan sett. Hoppa i då! Jag är fan jävligt sugen. Det är varmare nu eller? Åh, oh, det är fan varmare! Nej, fan! Är du visst det? Är du dum eller? Jävlar vad det är varm! Helvete, nu kör jag fan! Ska jag göra det? Kan du inte göra vad tar kläder? Ska jag skita i kläder? Hoppa i YOLO liksom? Jag ska vara tur för det. Ja, mycket. Va? Hur gör det? Det är bra konto. Alltså man tar vid strumporna, för annars blir skorna förstörda. Och så har vi sagt till morsan att jag ramlade i. Är du? Ja. Vänner får inte kolla, det är människa som ska kolla, det är bra. Är du bra då? Ja. Kolla vad du filmar nu. Hello guys! Dubbelkamer. It's very warm outside today. And I would like to have a potato chips in my hole. So what do I do like this? Är du redo? Mm. Känn power då. Ja, ante! Vill du ha köpt en potatis till min flicka? Det är skönt eller? Va? Det är varmt. Nej, det är ganska kallt faktiskt. Så ja. Vi ses nästa morgon. Hej då. Hej då. Jävlar. Mm. Var är vi nu? Nu är vi hemma. Vad ska vi göra sen? Äta mat. Vad ska vi göra sen? Jag vet inte. Vi ska äta på restaurangen. Ses på restaurangen. Nej. Men vad gör du? Vi ska äta på restaurangen och vi ska bajsa. Är det bra? Åh. Vad är de här låg med då? Vapen. Nej. Ja. Här har vi. Shit. Smak av kött. Ja, det är grillchips. Har du Big Cat Doritos? Ja. Säga. Vad ska ni då säga? Nej. Vi hörs på restaurang. Hoppas ni när jag badar för er skull. Kom det liksom. Man gör allt för YouTube, eller vad säger du? Ja. Vadå? Vi ses på restaurang. Hejdå. Nej, vi ses på vägen dit. Ja. Hejdå. Någon med mänskligheten. Jag vet. Mm. Ja. Nu, tjena allihopa. Nu är vi på strand.
Ett fan vad är det för något? Det är typ en strandpromenad. Det finns strand där. Berg, sten, äckliga människor. Mår väl? Där var en björn. Titta på en fan stor hund. Ja. Jag byter kameran, Micke, jag kommer inte ihåg. Ja. Ja. Och vi ska gå och käka på restaurang nu, va? Åh. Det går jävligt långt att hitta en jävla restaurang. Fast det har gått jävligt långt. Restaurang, ja. Eller strand. Eller ingen strand. Men någon där borta en strand med sand. Åh. Hör ser det ut här? Vi bara går. Vi ingen aning var vi går. Men det är bra. Vi gjorde en så här mobilskalgrej. Som vi kan visa när vi kommer hem. Ja, det är bra. Jag åker hem imorgon. Nej, men jag kommer hem då. Hopp. Vi hörs när vi är på väg. Åh, långt hem. Vi är på pizzeria. Ja, det är bra. Vi kommer med mig fan här då. Vad gör vi nu? Lyckta bajs. Tre fråga. Nej, jag frågar vad vi gör nu. Ja, så vi luktar på bajs. Nej, det är att du luktar bajs, har du? Nej, jag sa vi luktar bajs. Jag bryr mig inte. Sakt och käft. Jag får inte vad vi gör. Igår, vad fan ska jag annars göra? Men, går vi hemåt? Tack. Det är bra. Varför vi hem? Varför går vi hemåt? Vi har ätit klart. Ja, oh, det är så pass. Ja. Oh. Åså. Oh, skomat. Eller hur? Köttfärs och spagetti. På pizza. Åh, skumt ju. Här är en massa människor. Ja. Oh. Ja, oh, tyst då. En massa väckliga surra luften. Åh, oh, pizza. Bajsa. Människor där. Det är bra. Hej då. Ses någon gång i livet. Ses lite. Hemma. Ja. Hej då. Hej då.